Tennispillen heiltä koko toppana. Kalva? Hengää on se on se. Ne ligger ju fan med spawnar där, alla med gilly. Hittar han i skallen en gång. Hittar han, knockar han. Vi åker till höger där och... Jag är äcklig, han är där uppe då. Så ja. Satan. Ja, jag vet. Så det är äcklig han är. Jag kör kompis när han kommer där. Han var ett lök i fiskebrynet. Med oss. Oj. Med oss nu. Flera där uppe. De skjuter till oss. Ja. Satan, flaxan var bra. Kastre. Han är... Han springer. Knockar en. Skam hit där. Bomba här med mig tror jag. Nej. Nice. Här var han med igång och knockade han efter mig. Ja. Nej, jag vill inte. Ska jag köra på dig eller? Är det in i ditt hus? Ja. Snackis. Hoch. Ja. Ja, det är över på fjällsidan. Det är bak i zon som skjuter på det här.
litt ned til høyre mot de der, egentlig. It was at this moment that he knew. He fucked up. Det er ingenting. Det er det. Krasjet du meg? What the fuck? What the fuck? Nei. Hæ? Hva faen var det for noe? Nei, jeg må heale. Jeg bare så dere bugga masse ganger ned i bakken, og så føg dere til helvete. Krasja. Nice shots. Ah, get fucked. Hey, please don't kill me, please! I have a wife and kids, please! My team left me! Hey, please don't kill me, please! I have a wife and kids, please! My team left me!